Ja, då går vi vidare från den klassiska skolan in i Rational Choice som är, ni kommer märka här att det här är ingen kronologisk ordning på något sätt genom den här lektionsserien. Just nu har det varit det på så sätt att vi började med tidiga teorier om spiritualism och sen så kom vi in i 1700-talets tankar kring det som vi då idag kallar för den klassiska skolan inom kriminologin. Och nu bygger vi vidare det in i modern tid om tankar kring så kallad rational choice-teori. Men sen kommer ni märka längre fram att jag går tillbaks lite grann i tiden igen för att jag försöker se liksom sammanhang av teorier som hänger ihop på något sätt. Så vi har pratat om här den klassiska skolan och nu är vi på nästa steg här, rational choice, som vi alltså kan se har lite rötter i alla fall, på något sätt hänger ihop med tankegångarna kring den från den klassiska skolan. Och då skulle jag ju inte vara där, jag skulle ju hoppa ner till, dit skulle vi hoppa ner. Ja, rational choice, vad betyder det på engelska? Det betyder väl typ rationella val, va? Rationell som kanske också kan betyda, jag vet inte, men logiskt kanske vi kan tänka att ett rationellt val kanske är ett logiskt val också. Jag vet inte. Ja, det här kan vi tänka oss är den klassiska skolan i mer modern version. Förlåt, telefonen ringde. Sitter på kontoret, här springer massa folk också. Jag hoppas inte ni störs av det allt för mycket. Än mer relevant, jag hoppas inte jag stör dem kanske. Jag vet inte. Får väl fråga dem sen. Ja, vi höll på att prata rational choice och sa att det var en mer modern version kanske utav den klassiska skolan. Återigen så betonar man individens fria vilja. Vi väljer att begå brott för att vi kommer fram till att det är lämpligt för oss att begå brott. Och vi väljer det utifrån då egoism och hedonism som jag pratat om innan, det vill säga vi är njutningssökande. Så därför väljer vi människor att begå brott. Här går man vidare lite och jobbar med det här med tanken kring att människan faktiskt är kapabel att fatta rationella beslut. Det var man ju inne på lite tidigare också. Det var kanske en av kritikerna då emot den tidiga skolan, eller förlåt, den klassiska skolan. Så man kanske kan ha samma kritik här egentligen. Men man menar att brottslingen är en kalkylerande aktör som väljer mellan för- och nackdelar och kommer fram till att ja, jag ska begå brott. Och det här har fått ett stort genomslag inom både brottsprevention och inom polis och bland politiker. Brottsprevention kan ju både polis och politiker syssla med såklart. Genom att politikerna fattar beslut om hur vi ska strukturera samhället och så vidare och polisen som jobbar mer operativt med att förebygga brott såklart. Och det här är då en teori som lever kvar idag och som vi kommer se alldeles strax influerar starkt en metod, brottsförebyggande metod som man jobbar med inom polisen i Sverige. Det inriktar sig på brottstillfället, man tittar inte så mycket på individen bakom brottet utan det mest intressanta är själva tillfället för brottet. Det finns andra teorier som går till ytterligheten med att man tittar på individen, försöker hitta svar hos individen varför just den individen har begått brott. Till exempel de biologiska teorierna som jag kommer att prata om vid ett annat tillfälle. Men här tittar man på själva brottstillfället snarare än på individen. Och brottsprevention då, mer än att man tänker att individer är så som sagt var egoistiska och hedonistiska. Brottsprevention enligt rational choice är viktigt att plocka bort möjligheten att begå brott. Alltså om vi inte har valet att begå brott så kan vi ju inte begå brott. Det vill säga att tillfället gör tjuven är ett sådant uttryck som man kan tänka sig är aktuellt här. Om vi har tillfälle att begå brott, ja då har vi möjlighet att välja det alternativet. Har vi inte den möjligheten, ja då kan vi inte välja att begå brott. Så att minimera risken för att begå brott genom att man plockar bort möjligheten för folk att begå brott.
Det ska vara besvärligt att begå brott och man ska ha mycket att förlora på att begå brott. Eftersom vi är en kalkylerande aktör, brottslingen, människan är en kalkylerande aktör, det vill säga vi väger för- och nackdelar mot varandra och kommer fram till att är fördelarna större med att begå brott än risken för nackdelarna, så kommer vi välja att begå det här brottet. Ja, exempel då på insatser kan vara närvarande poliser. Vi kommer att prata vidare om det snart. Nattvandrande väktare och andra frivilliga aktörer i samhället. Alltså att man ser till att det finns människor som gör att risken för att bli upptäckt till exempel är stor och då kommer man väga in det som en del i ens rationella val. Att, men det finns ju en risk att jag åker fast. Därför eller risken har blivit större att jag åker fast. Då kanske risken för det negativa, risken för pain, alltså smärta eller obehag eller vad vi vill kalla det, är större än möjligheten till pleasure, alltså tillfredsställelse. Om vi då tänker tillbaks på den klassiska skolan. Ska vi se om vi hade något mer på den? Ja, just det, här kan man ju fundera lite grann också. Om människan är rationell. Jag pratade om det lite grann i förra delen här. Är människan verkligen rationell? Man kanske kan kritisera det på olika sätt. Vilka möjligheter påverkar möjligheten att, eller vad påverkar möjligheten att för oss att fatta rationella beslut? Det vill säga, kan alla väga för- och nackdelar och komma fram till vad är bäst för mig? Eller kan det finnas människor som inte kan göra det rationella eller logiska valet? Jag ska snart prata vidare om rutinaktivitetsteorin som är en del i rational choice teorispektrat. Bra!